What's up, Alba? Let's go! So we arrived at the airport. Just checked in and we're gonna go through the tax free, go all the way and stuff. But first, let's buy some Nairing. GT. What's that? Is that Nairing? J-Ting. J-Ting? B. Bzzd. We're being vouchers and we Nu är det bara att snacka. Nu ska du uppdatera. Måste vi köpa engelska? Ja, alla väntar. Where are we? Where are we flying? Okej, Anton. We are going to Langkawi. Fuck det här. Skål. Engelska. Ska vi träna? Vi kommer från... No, English. Swedish. Only English. Only English. So, Anton, tell us where we're going. Yes, my game. Vi måste vara så nära. We are going to... vad heter stället? Langkawi. Vi ska till... we are going to Langkawi. To photograph. Nej, men vad fan. Vad fan. This is my room. It's 25 inches. Nej, nej. Aj, oj, oj. Nej, har jag... Fan. Okej, okay, lite. Nej, stäng. Men vad du för? Du måste ha sjöutsikt. Stor jävla säng. TV. Utsikt. Pool. Här kommer vi inte vara. Vi kommer åka en båt. Ut till någon ö där ute. Det är där vi ska jobba. Så här är liksom bara här vi sover. Här är en soffa. Får man göra vad man vill på. And here is the working space. We're gonna work and editing. It's like crazy. Holy macaroni. Ja, så det var det. Lite mini-fridge här. Kaffe. En kopp. Lite sånt. Lite vatten. Fläkt. Lampa. Så där bor jag. Där bor vår polare Cesar. Det är han vi ska vara med. Och här bor Anton. Då är vi på väg till... Ute i ön där vi ska kolla och reka lite. Och vi ska filma i den här bilen. Together with Caesar. Our dad for the weekend. You see those flags? But you have like pretty much all around. Där kommer våran båt som vi ska hoppa på. Ut till ön. Och Anton sätter sig direkt och fotar framtidens båt. Fan vad nice. Där är ön som vi ska filma. Och där finns det tok mycket. Leksaker, typ som vattenskotrar och skit. Nu ska vi hoppa på den här jäveln. Thank you. Zipline som går där. Straight into that one. Then also on the document I sent, they people come, they say... Nu har vi precis fått lite food. Lite mat. Som de serverar. Buffé. Ska vi sätta oss och käka lite? La foto? Ja, nu har vi haft lunch. Nu har vi haft asnice lunch här med lite buffé som de serverar oss när vi kom hit. Nu ska vi ta vattenskotrarna och sen ska vi åka runt hela jävla ön. Och bara reka lite. Det är väldigt viktigt att vi rekar innan vi börjar filma. Bara för, Ta några varv med. Det är inte så att vi vill åka vattenskoter. Det är ju lite mer för det. Ja, det är professionellt. Vi försöker bara hålla i. Så nu där nere håller de på att förbereda lite vattenskoter. Och sen det är grejen vi har access till alla grejer här så vi får ta vilken båt vi vill om vi behöver filma eller göra vad som helst. Ja, men jag tycker alltså vattenskoten är ju lämpligast när man ska reka tycker jag. Den är lämpligast, ja. Yes, så vi har haft lite så kallat möte om man säger som lite proppnära iväg och käka lite buffé och snacka lite om hur vi ska filma och sådär grejer. Om hur vi ska, vilka event vi ska täcka, vad vi ska filma och lite sådana där grejer. Så här det heter. Vi ska göra konto till. Paradise Island 101.
Follow me on Instagram. Stefanakta.com. Jaha, vad gör du nu då, Anton? Det viktigaste i landjobbet är väskan som orkar. Och det är? Det är... Ölen! Ölen! Thank you. Ja, nu ska Anton ta dopp. Det är skönt. Som fan. Är det som fan skönt? Hör du fisken? Oj! Uh-huh. Är det världsrekord i dykning? Fan vad salt. Åh, det svider. Åh, det svider. Seems like it's gonna be like an aquarium or something. Ja! Så det där var vår första dag. Här nere i Malaysia, och vi avbröt där för vi pallade inte med oss kameran och vi gick ut och hade lite business meeting. Men imorgon, då kommer det material. Satan! Yeah. Imorgon ska vi upp, försöka simma lite på morgonen i poolen utanför. Gå och käka frulle. Möta upp med Cesar klockan 9:30. Halv nio, för 9:30 ska vi åka ut i ön igen och då ska vi börja filma lite på riktigt. Och vi försöker filma lite så här basic för att bara ha lite memories typ. Så det är inget... Ja, big deal. Nej. See ya! See ya!